Ja, jag heter då som sagt Carolina Vindell och jag arbetar som forskare på företagsekonomiska institutionen i Uppsala, men också på ett institut som heter SKÅR, som är ett center för organisationsforskare i samarbete mellan Stockholms universitet och Handelshögskolan i Stockholm. Någonting som man ofta brukar höra, bland annat i litteraturen, men också av konsulter, av andra och liksom av företag som själva utväxlar idéer och tankar om varför det här är viktigt, det är ju att det här med CSR, att jobba med CSR och att berätta att man jobbar med CSR, det påverkar ens anseende positivt. Det vill säga att man får lättare att rekrytera och behålla personal och man får lättare att vinna nya kundgrupper. Det brukar vara såna vanliga argument. Och jag skulle vilja säga att det är en sanning med modifikation lite grann. Och jag kommer inte ge något svar på den här frågan. Som den forskare jag är så kommer jag bara försöka problematisera den här frågan idag. Men jag tänker ta den lite som utgångspunkt för min presentation. Och egentligen förhoppningsvis öppna upp för lite tankar hos er att reflektera kring den här frågan. Hur hänger de här tre begreppen ihop egentligen? Och för att prata om det här då, eller ta utgångspunkt i den här frågan, så tänker jag prata om CSR och kommunikation och marknadsföring i relation till tre samhällsfenomen. Det som vi brukar kalla för medialisering, det som vi brukar kalla för liksom de ökade kraven på transparens och öppenhet idag, och det som har kommit att kallas för granskningssamhället. Och för det första då så kan vi väl säga så här att när det gäller CSR-frågan så har vi sett en explosion egentligen av intresse hos affärspressen när det gäller de här frågorna. Den här grafen är en studie av artiklar som handlar om corporate social responsibility i Financial Times och The Guardian. Men om man gör jämförbara studier så ser man samma sak i alla andra affärspresser också egentligen, affärsmagasin och affärstidningar. Det vill säga det att runt millennieskiftet eller före millennieskiftet så var nästan ingen som skrev om CSR. Det var liksom inte ett begrepp, det var ingenting man skrev om. Men runt 2001-2002 som ni ser så sker liksom en fullkomlig explosion. Man börjar skriva otroligt mycket om de här frågorna. Liksom från 0 till 100 nästan. Och ni ser ju utvecklingen över tid här. Och så man kan ju då säga att medien har verkligen bidragit till att CSR har kommit i blickfånget. Alltså medien har bidragit till att lyfta de här frågorna på företagens dagordning skulle jag vilja säga. Och då kan vi fråga oss varför affärspressen har börjat skriva så mycket om de här frågorna. Och det finns ju självfallet väldigt många olika förklaringar till varför de gör det. Och en sån förklaring är ju naturligtvis att man kan ju misstänka att någonting måste ha inträffat där runt 2001-2002. Det verkar ju som att det har hänt någonting. Och jag vet inte om ni minns vad som hände runt millennieskiftet. WorldCom, Enron, Skandia, Parmalat, det var flera såna här företagsskandaler. Sen vet jag inte om ni kommer ihåg alla de här antiglobaliseringsdemonstrationerna som vi såg bilder på. Det var i Göteborg 2001 och vi hade i Prag och vi hade i Seattle när då aktivister demonstrerade mot de här toppmötena. Och där man hade ett av argumenten, eller det man försökte föra fram då ganska våldsamt egentligen, var ju att de stora multinationella företagen som nu har förlagt sin produktion i utvecklingsländer och börjar tjäna hutlöst mycket pengar, de har också ett ansvar för utvecklingsländerna. De kan inte bara tjäna pengar, de måste ta ett ansvar. Det var väldigt mycket det. Och det blev ju stora demonstrationer och det blev ju mycket konflikt kring det. Man brukar ju prata om det här med medielogik. Att det finns idéer om inom journalistiken vilken typ av händelse som är värd att bli en nyhet. Alltså, det vill säga det som vi kallar för nyhetsvärdering. Och då brukar man prata om att det finns något som kallas för medielogik. Och de här händelserna ligger som det som händer runt här. Runt millennieskiftet ligger som handen i handsken kring det som handen i handsken i medielogiken. Och egentligen alla de här frågeställningarna som handlar om huruvida man är ansvarig eller om man är oansvarig eller om man är oetisk eller omoralisk och så. Det är ju jättespännande att skriva om. Det finns ju väldigt mycket dramatik här som vi kan jobba med. Och tittar man då på de här rubrikerna, som ni har sett, de här braskande rubrikerna, så kan vi ju just se det där att affärsmedierna och andra medier väljer att lyfta fram både liksom de som vi kan kalla för fördömda företag och möjligtvis också föredömen.
i högst upp i hörnet där ser ni till exempel Percy Barnevik när han började jobba med Hand in Hand och Ericsson när de fick vara ute och tala om de goda företagen, hur de gjorde för att jobba med ansvarstagande. Men som sagt, den här typen av rubriker då passar ju väldigt väl in med dialogiken. Och där brukar man ju prata om att det ska vara dramatiskt och att det ska vara någon sån här, åh fan, är det så det ligger till? Alltså det ska finnas någonting sånt som man kan spela på. Någon slags underhållningsvärde. Det ska gärna finnas någon elitperson eller någon välkänd person som man kan göra nyhet kring. Här har vi till exempel Röda Korset. Det är väl en av de senare exemplen på det här. Hur Bengt Westerberg får på något sätt personifiera Röda Korset, turerna kring Röda Korset. Det var inte bara Bengt Westerberg som var involverad i det här. Och det ska innehålla konflikter och det ska väcka känslor och vi har liksom barnarbetarna här och så vidare. Så att det är inte alls märkligt skulle jag vilja säga, utan väldigt självklart att man skriver så mycket om det här. Det går att göra ganska intressanta rubriker på det här området. En annan intressant sak när det gäller just affärsmedierna och deras ökade bevakning av de här frågorna är att de inte bara så att säga rapporterar om CSR-frågor. Alltså man skriver inte bara om vad andra gör, utan man är faktiskt också själva med att ranka företag utifrån deras prestationer när det gäller socialt och miljömässigt ansvar. Och det här är en ranking som kommer från Forbes. Nej, det är alltså Newsweek, sorry. Men även Forbes och Business Week och Financial Times har olika former av rankingar där man kan då ranka företag utifrån hur de presterar kring de här frågeställningarna. Och i Sverige så har vi till exempel Veckans Affärer som sedan några år tillbaka utmärker företag eller personer som de tycker gör gott inom socialt och miljömässigt ansvar. Som exempelvis då den här årets sociala kapitalist och de här årets gröna kapitalist och så. Så de är ju också med på det sättet att lyfta fram och företag som arbetar inom det här området. Och då kan man ju fråga sig, den här uppmärksamheten som de här frågorna får från medierna, vad spelar det för roll? Vad har det för betydelse egentligen? Och då kommer vi till det som man idag brukar kalla för medialisering, som är ett liksom välanvänt begrepp inom många andra områden, inte minst det politiska fältet. Men då brukar man säga det att när medierna börjar rapportera om någonting väldigt mycket, så får vi också sprida dem ju också idéer och bilder om hur det bör vara. Man börjar då också som företag att anpassa sig på något sätt efter mediernas produktionsvillkor och efter deras förväntningar om vad exempelvis, eller hur de framställer exempelvis en ledare. Alltså hur en ledare bör vara. Vi tar bilden ifrån, medierna blir på något sätt referensramen och så anpassar vi oss efter det. Och det finns det ganska mycket forskning som just tittar på det, hur man börjar jobba med medieträning och börjar agera på ett visst sätt utifrån den här mediebilden. Och på samma sätt så kan man då säga när det gäller ansvarstagande, alltså hur medierna skriver om de här ansvarsfrågorna, gör också att vi får idéer om vad som är rätt och moraliskt riktigt och vad som är felaktigt och vad som är ett ansvar och vad som inte är ett ansvar. Så den här mediebildningen, bilden eller den här medialiseringen innebär inte bara att vi bygger ut kommunikationsavdelningar som man har gjort liksom under de senaste 20 åren, att vi har blivit mer professionella som kommunikatörer. Vi har blivit bättre på att hantera mediernas bevakning. Utan det innebär också att man kanske lär sig vilka ansvarsfrågor det är som medierna är intresserade av att skriva om. Hur ska vi svara på frågor kring det? Vi måste liksom kompetensutveckla oss på det här området så att vi kan hantera deras bevakning. Så det blir liksom en tvåvägspåverkan på något sätt. Och man kan väl också säga någonting som är, just när det gäller det här med medialisering, det som jag tycker präglar egentligen CSR-fältet väldigt mycket. Alltså den diskussionen som vi har när det gäller CSR-frågor handlar inte bara om hur ska vi nu göra, vilket ofta är, vad är CSR och hur gör man, utan det handlar jättemycket om hur ska vi kommunicera. Och det är bland annat därför vi är här. Alltså hur kommunicerar vi de här frågorna? Det är en jättestor del av själva CSR-diskursen på något sätt. Och inte minst så kan vi ju se när man läser och pratar med konsulter och andra som jobbar med de här frågorna, så är en vanligt sätt att prata om CSR och varför det är viktigt är ju att säga, ja men annars liksom, Janne Josefsson kommer att komma liksom. Det finns den här skrämselpropagandan på det här området. Annars så blir det de här rubrikerna, så att nu måste ni lära er att kommunicera. Alltså det finns på något sätt i hela idén om CSR att det här är viktigt att lära sig hantera. Och det är också det här spelet mellan företaget och medierna.